Here it is, listen. Jag lagar pelikanbak med potatissmak, kryddar upp med salt och ett lagerblad, en rosmarinkvist, ja visst, hurra. Lägger upp serverar för vännerna i stan. De äter bara griskött, fläskigt här i Jan. De undrar hur mitt pelikanbak har fått smak. Jag säger det jag lagar brukar bli bra. Fågelfiskkött eller mitt emellan. 53 grader mör, jag dör. Frågar mina gäster och hör mig för. Efterrättskaka med smör och dör. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag. That's the best part right there, I gotta say. I outdid myself on that part.